till jorden och så var det bara. Oj. 6 soldater längtade hem. Någon visste om det och så var det bara. 5 soldater började på att dyra. Oj, vad du suger. Måste vila. I drömmen och så var det bara 4 soldater av sig ner och med. Hela. Ingen hörde bönen och så var det bara 3 soldater ville bara gå. En gick på snubbeltråd så var de bara. Usch. Men nu måste du vara mätt, va? Då soldater är det mätt nu? kan en liten Får jag mer? Oj. om henne och så var de bara. En soldat. Men nu får du inget mer. En under armen. Och så gick de förbi.